kanske undrar om ditt ursprung, och jag ska säga som det är. Det är vid första ögonkastet som allt med ske faller runt i cirklar i gropen där vi är. Det som kallas ett sköte och som bidrar här. Jag blev till av en kul spruta, så är det sant. Våra trygga vapen som vi bär med till mans. Det sägs att det är påsen som är farlig och inte stången. Och det är även så kul, så kul, så kul med sprut och skjut. Våga tro på slumpen, det är farligt och ibland när man faller ner i gropen i skötets trygga famn. Det resulterar att man kan bli blind och inte se det som man kan ge av kärlek. Vi blir till av en kul spruta, det är det sant, det är det sant. Vänens trygga vapen som de bär med till mans, med till mans. Det sägs att det är såsen som är farlig och inte korven. Och det är även så kul, så kul, så kul med tjut och sprut. När man är kär och galen, här åt och såsen slut. Kul spruta, kul spruta. I en annan värld. Och det här är väl så kul, så kul, så kul, så kul och kul med ju. Jag blev till av en kul spruta, det är sant. Vårt enda vapen som vi bär med till mans. För alla kvinnor vill ju ha ett children, även mannen. Men det här är den så farligt med sprut, med tjut och sprut. Fast man är kär och galen, så tar ens pengar slut. Och man faller i gropen, i skönhets, skötets slut.